Sorry. Hi. Cos'era? Sì, ok, adesso che qua. E te. Yeah. Oké, laten we lezen. Ik kan ik het al uit. Oké, laten we lezen. Adres daar. Oké, dan moet ik gaan. Laten we lezen. Oké, laten we lezen. Oké, laten we lezen. Oké, we beginnen zo met laten we lezen. Förstås kan det målet. Så gjorde jag på stort är det goed. Är det liksom fel ord. Kan ju inte dansa till. Håll det så här. Det man require en shake det. Hej med på det du är plus. Där. Här som är det tycker du läs. Och flera. Ja, det är flera. Yay! Peace out.